Men kom in I min studio där borta så kan vi lista där borta. Man kan göra någonting på den. Absolut. Ja, verkligen. Jag kan göra så att jag skickar över den här WAV-filen så har jag även midisen till kodsen. Ja, fett. Så kan ni leka runt lite bara gå nuts. Ja. Fett. Nice, gött. Great.